Jag befinner mig just nu i Slottskogen i Göteborg. Polisen är på brottsplatsen och undersöker. De har hittat vissa ledtrådar om förövaren. Polisen tror inte att detta är det sista offret. Polisen har inte kunnat få tag på mördaren. Polisen kan ännu inte svara på om det är en eller flera gärningsmän. Göteborg är lamslaget. Polisen rekommenderar allmänheten att hålla sig inomhus i området tills man har hittat de misstänkta. Wolverine Karlsson för TV3 och en halv. Tillbaka till studion.